diskontent ökar här. Vi ska ju även se till att de här får hem. Det är därför jag vill upp den där så fort som möjligt. Bygga en väg så att det kan... Fjorton woods behöver vi ha. Det borde vi greja här. Bam! För då kan vi bygga dem den där under natten sen. Nu har vi ju massa mer arbetare här som vi ska sätta i arbete också. Vi maxar den självklart. Den är snart färdig. Där hämtar vi ingenting. Vi gör sådär så länge då. Discontent. Se vad, wood crates completed. Vi har inga mer wood crates än där att hämta upp. Så bara vi får upp den där sen så kommer vi kunna få det väldigt smutt där. Free time 27. Vi kommer få upp så vi bygger. Jag tänkte så här, under natten, då kan vi ju öka här i värmen om man säger så. Overdrive. Vi kan inte köra rangen tyvärr. Så att de får ju bo där ändå är lite kallt. Hungriga. Det finns ju mat. Eller? Nu är den färdigbyggd. 10 max kvar. Okej, vi behöver forska fram mer resources, food. Var det en hothouse vi ska köra då? För den producerar de upp. Jag tror att det blir en hothouse vi får forska fram sen. Scouten är snart framme här. Det är väl samma här då eller? Nej, alla de hade i alla fall väg. Bra. Pausar vi. Waiting. Wood and raw food. Det är bra. Vi behöver ha mat. Explore Doom Cave. We find warmth just before they die. Nothing to do them but they compare them. Ska vi gå hem med det där? Jag tänker så här. Vi går hem med det där. Sen följer vi smäng gula plupparna här neråt. Så skaffar vi en scout till så får ta de andra grejerna här. Så kör vi. Vi behöver ha maten och det. Vi ser ju där 17, det börjar bli ont om mat. Kol. We're doing fine. Det känns ju som att det liksom fram till så här så går det ganska bra. Sen gick det jävligt fort ut för. Det är så här, riktigt jävla fort ut för. Och nu är du igång här va? Alla 10, du ser 2000 så att vi har ju säkrat ganska mycket skog.
forever ever. De får in 80 per dygn. Vi sparar kolen. Eller det är bara ett dygn kvar eftersom det kommer bli woods crate depleted. En hothouse då. Det krävdes ju en sån här steam core. Vi har en steam core. 30 raw food per day och sen tillagas det så vi startar den. Och det är några minuter från att bli färdigt. Det känns som att vi får köra en till sån där som vi kanske sen avvecklar. För vi behöver säkra upp mattillgångarna. Det kommer ju några där, så. Just ja, du behöver ju även ha en väg. Nu kollar vi här. People, tent. Max wood crate. Steel jobbas det fullt på. Wood jobbade fullt på. Jag tänker att vi kan fortsätta tömma den så att den blir tom då. Så att alla arbetar så mycket som möjligt. Saknar det också väg. Då. Bygg vägen. Nu kommer frostbiten här. Hur är overheating här? Jag tänkte den går ner lite så vi... Eldra på lite här nu. Amputee. Carehouse. The gravely ill and amputee will be cared for low cost in special homes. After introducing the law and other warning. A gravely ill will be kept alive in carehouse and no longer burden medical post. Resident of carehouses eat half as much. Det känns ju jättebra där. Hear me, hear me. New law in the city. 2 dagar, 23 dygn. Five steels wood. Vilken perfekt plats där. Extended storage capacity, det behöver vi inte engagera oss i just nu då. Tech. Workshop. Skulle ju kunna vara så att man ska bygga en till workshop för att kunna forska fram saker mer och mer. Oh! Figuren! Vad dåligt ljud på den där tutan kan jag säga. Jag hörde den knappt. Och den här måste jag kolla till. What's up figuren? Hur är läget? What's up Angus? Hur länge sedan man var och kollade in figuren vet du. Man har inte tid riktigt. Sa jag det var nära där.
Nu ska ju vi se till att folk inte... None. Så att vi får folk som jagar. Hade vi bara... Ah, just det, engineers. Då får ni vara där ändå. Så tar vi bort fem där, vanliga folk. Det är bara bra semester, eller jag är föräldraledig, men det är som man gör för att få lite semester, extra semester sådär liksom. En vecka föräldraledigt, så att sen är det 4 veckors semester ändå. Från Figges, det är helt okej, kåta grabbar. Då brukar komma fotbollsintresserade nördar också. Som håller på tokiga lag som Hammarby, AIK, Djurgården och skräp. Om man säger så, så att alla är välkomna. Alla är välkomna, det är bara kul. Hoppas allting är bra med er. Allesammans. Sickbay. Ska vi öppna en till... Nej, vi struntar den just nu. Eftersom vi ska bygga carehousen som håller på att byggs där. Nu kommer vi. Fotbollsgubbarna, ja. Ni är välkomna, välkomna. Hoppas allting är bra med er allesammans. Även där. Du med, figuren. Har du pimplat klart ikväll? Raidar så här tidigt. 13 timmar. Uns. Hope rises. Du ser det. Igår, det skulle jag säga. De tyckte att vi behöver bygga ett hus till. Det byggs här bra. Vi behöver inte bry oss. Bra. Vi har redan fixat det. Går upp klockan 5. Det är inga härliga tider att gå upp på, kan jag säga. Ni springer hit fortfarande, men ni jobbar väl bara... Kan jag skära ner lite sådär. Ja, ni får frysa lite mer resten av natten då. På sommaren får man jobba ärslet av sig. Så är det att vara chef, vet du. Så är det att vara chef. About 2 days, som var lite kyligt där. Och här hade vi care bed, där behövde vi liksom inte... Gick inte åt någon personal på det där. Kanske vi skulle byggt en till sjuksäng då, ändå. Som jag nu mera gjorde då, kort och gott. En annan är ju bara en liten sketen underhuggare på jobbet, vet du. Jobba hemifrån och grejer, det är vanligtvis. Att man har haft en väldigt smutt under de här pandemiåren. Det här är Frostpunk. Jag vill pausa lite här då. Frostpunk släpptes för en massa år sedan. 2017, 16, jag vet inte. Det var 18 kanske. Många, många år sedan. I princip så kan man säga att jorden har ju gått mot en ny istid. De här människorna som är här har ju då storymässigt flytt från London upp norrut. Som är ganska logiskt när det blir kallt att man flyr norrut. Och tagit med sig då en reaktor som man placerar en liten så här kroater här, om man säger så. Och sen ska du få dessa 80 människor att överleva. Det är så storyn är. Och då får du börja med att samla då in lite stål, trä, kol för att få igång reaktorn. Forska upp olika, vad heter det, uppgraderingar som krävs. De liksom folk, uppgraderingar med resurser, industrier och allt sånt där. Och storymässigt så blir det till slut att man har en scout som helt enkelt får ge sig ut på att leta efter mer saker. Överlevare, material, scouten kan även potentiellt dö i värsta fall. Det hände igår. Och man behöver hålla koll på de här två mätarna här nere då. Att blir de för discontent och gör de uppror, försvinner hoppet, så sparkar de ut det kort och gott. Det var det som hände igår, lite brutalt. Om man säger så. Och då ska man försöka överleva. Och det här är normal standard. Och spelet är faktiskt ganska svårt, om man säger så. Frostpunkt 2 utannonserades för en tid sedan.
Jag är inte alls insatt när, var, hur det kommer eller vad det är för typ förändringar, men spelet är ganska charmigt och skönt på något sätt tycker jag ändå. Just på grund av att det är lite svårare i sin natur tycker jag. Det blev en temperatursgrad upp här, så att vi fick ju då 30 minusgrader istället för 40 då, om man säger så. Vad är det vi hämtade woods därifrån? Och då får man liksom... Här är engineers vi behöver ha. Där. Så är det. Lite kyligt spel. Det är kyligt, det är snö här. Man kan inte zooma in närmare tyvärr, men de pulsar ju snön här. Det är ett... Trots sin väldigt höga svårighetsgrad skulle jag vilja säga, så är det väldigt kul spel att spela liksom. Och det blir så hela tiden att man, jag gärna pausar. Då ska vi... Nu har vi min scout kommit fram till en sturdy shelter här. Den gula pluppen betyder att det är main story som vi försöker ändå köra på. The shelter is well supplied and built to withstand even the worst weather. An advanced steam heating system protects it from the cold. Det är lite, om man säger så här, det ser väldigt avkopplande ut. Allting går sin gång och grejer, men det blir ju både varmare mellanåt och blir kallare mellanåt. Man måste liksom få ihop så mycket material på den lilla tid de har att arbeta och det. Så explore. The trail leads to another city. Jag orkar inte läsa, jag läste det här igår då. Men att de är liksom två skyltar. Men vi tar resources, en steam core, 216 trä, 96 mat. Det är typ allt vi kan. Och nu kan vi välja här att våran... ska springa hem med det där eller fortsätta utforska. Springer vi hem, då måste han ju springa dit sen. Nu när vi ändå är här, om vi tar honom, så är det 13 timmar. Annars tror jag att det är ett dygn. Och om det är exakt likadant det går, så kommer vi träffa på en automaton där. Så jag tror vi helt enkelt... Min scoutarmé får helt enkelt bära med sig de resurserna. Research goal not set. Det är precis färdigt här då. Så nu forskade vi fram hothouse här då. Som gör att vi kan få in 30 raw food om vi bygger den, och den kostar då en steam core. Steam core är den kritiska resursen just nu då, eftersom vi bara har en. Och för att kunna få fler, då behöver vi bygga fabriken här, tror jag det var. Men nu vill jag ha min generator range up här. Eftersom vi är ju på nivå 2 bygger här runt omkring, så att den kommer fram. Den kommer hinna forskas fram klart. Om man säger så. Och nu har vi en som är amputerad, det är en massa sjuka. 10 som är i sickbay. Och det var det som jag failade igår ganska hårt på, var ju just de här som var sjuka. Att de blev så många så att de sparkade ut mig. Vi maxar där. Sen har vi steel wreckage. Kol har vi. Vi har ju fortfarande fullt med kolen då. Så att det känns bra. Och det är lite härligt charmigt så här. Underbart avkopplande så här. Men vad spelar du nu för tiden då, figuren? Så kan man få såna här grejer då liksom. One of our people is facing death but is still refusing amputation. He keeps screaming that he doesn't want anyone to touch his leg and he won't change his mind even though gangrene will kill him in matter of hours. Hey, you can do it. Cut his fucking leg off. Bättre att han lever. Tjena, Fylle Maggan. Jag ville ju att Norling skulle redan få sparken förra året. Så det var ju egentligen bara en tidsfråga hur jävla kast Norrköping har spelat, om man säger så. De har inte... Norrköping i år har haft så brutalt svårt, precis som förra året,
att skapa målchanser. Det är inte så att vi skapar 5-6 målchanser som vi missar och resultatet blir därefter, utan vi skapar i princip 0 målchanser. Och då är det katastrof. Och det är väl lite så jag tycker Norling är. Han är värdelös tränare, så jag är jättetacksam att de till slut gjorde sig av med honom, om jag ska vara helt ärlig. Ska vi pausa här snabbt. Generator upgrade, och då blir det ju att den är helt 2, vilket gör att om vi tar heating så ser vi att den sprids här nu. Pausar du igen här då, bara vi förlorade lite utforskning. Så att nu har de här då livable liksom. Very low risk to falling ill. Jens Gustafsson. Blev inte han tränare för typ U21 eller något sånt där? Bra. Nej, jag tror han skulle vara tänkt så där, men han tränar tydligen något polsk lag. Sen 2022, nu ska vi se här. Gustafsson rejoined the Swedish national U21 team at the beginning of 2022, men lämnade för Pogoncin. Ursäkta uttalet. I Polen då. Han gjorde ju ett hyfsat jobb i alla fall, får jag säga. Det var inte så att han gjorde ju inte kast ifrån sig, men han fick det aldrig riktigt att stämma heller liksom. Så. Power upgrade. To raise the temperature in all heat zones by 1. Det är ju ganska bra. Men vi behöver även få coal mining. Den vill vi ha. Nu är det mycket jag skulle vilja ha. Heating. Jag vill ha more scouts. Coal mining. Jag tror vi kör coal mining först här. Om spelet är precis som igår, storymässigt, så är, får vi en automaton, vilket gör att då kan han ta fram kol utan problem. Nej! Jag såg ingen info om vem den nya tränaren är. Det enda jag är glad över att Norrköping gjorde sig av med Norling. Sen festade man ju här hemma och tog en kall öl och firade det, liksom, om man säger så. Det är överlag för att jag inte gillar Norling som tränare. Hade han gjort bra ifrån sig, då hade jag tyckt att han hade var väl helt okej, men... Vi har ju gjort klart med någon mittback från Sundsvall här och någon sån där. Och sen var vi ju någon islänning tillbaka som var där. Ha det bra, figuren! Ta hand om dig! Skitgrymt att du raida. Tack för den! Ha det bra! Just nu så... Är det inte några svenska namn? Vedran Vucicevic och Anes Mravak som leder laget. Tills en ny huvudtränare är på plats. Så det är ju då inte bestämt vem ny huvudtränare ska vara, om man säger så. Men de har värvat lite här ändå. Så vi får väl hoppas att den nya tränaren kommer in med en ny spelidé, liksom, kort och gott. Det är det som krävs. Okej, den här coal depleted. Men det kommer vara lugnt, säg. För efter nästa, då ska vi bygga en här ute, coal mine. Det är 2 timmar snart innan vi kommer dit. Det här är inte bra. Varför är det så lite lagad mat för? Det är lite attans, säger jag bara. Med tanke på att nu får de börja äta rå mat här. Det är max i båda, va, huttarna. Ja. Då ska vi nog
6 timmar kvar. Vi måste spä ut maten. Explore. Dismantle it. Eller send it to the city. En automaton automatiskt jobbar typ i en gruva eller något sånt där som man inte behöver arbeta det. Igår tog jag hem den till min stad och helt enkelt lät den jobba i gruvan så att vi alltid fick kol. Kol krävs ju för själva reaktorn. Om vi vill ha tillbaka Kalle Holmberg. Nej, det vill jag inte. Jag tycker Kalle Holmberg skulle vara ett dåligt förvärv skulle jag vilja säga. Visst att han var skytteliga när han var i Norrköping innan han gav sig ut på andra äventyr. Men Nyman går ju lite småskadad. Men jag tycker vi har Levi, vi har vad heter han, Markovic, vi har Sema som aldrig får chansen riktigt. Trots att han gjorde väldigt bra försäsong. Så det känns liksom, det är inte offensivt vi behöver ha. Utan jag tycker att det vi behöver ha är lite bredd på backlinjen som vi har fått nu då med Anton Eriksson som kommer från Sundsvall. Vi behöver ha ytterspringare. Bättre sådana än vad vi har haft skulle jag vilja säga. Och kanske potentiellt en inne mittfältare som jag skulle hellre vilja se som kan hålla i bollen och balansera upp lite. Vi skickar tillbaka den till staden. Jag tror vi kör Weather Station. Även om det är 16 timmar sen ska den gå tillbaka därifrån om man säger. Så kör vi. Jag kallar Holmberg liksom. Man ska inte ta tillbaka folk som en gång har varit bra i klubben. Det, liksom, det brukar aldrig bli riktigt, riktigt bra om det inte spelaren var tongivande som Nyman var när han lämnade för tyska ligan där ett tag tror jag det var han sagt till. Innan han kom tillbaka. Så att man ska inte ta tillbaka såna där folk om man säger så. Vi behöver stål börja ta slut också. Vi har inga mer stål att plocka upp. Mer än Denbrick. The Wood. Det är bara 36 till, så vi behöver även se till att få tag i stål. Snart. Vi ska spä ut maten här, det är det vi ska göra här näst. Och den kommer bli klar alldeles superstrax. Pausar vi. Choklad. Soup, här hade vi då. Soup, då får vi ju då liksom... Allting går ner lite. Eating soup will cause discontent. With the same amount of food. Det vill säga man spär ut maten. Erik Hamrén kanske. Du. Ja förlåt, jag missade din kommentar där. Erik Hamrén skulle jag absolut inte vilja ha. För när han tränade det svenska landslaget så tyckte jag att han tränades. Han var ju så jävla dålig. Det gör jag bara. Erik Hamrén var helt totalt kass. Killen Erik Hamrén hade Sveriges... bästa fotbollsspelare genom tiderna får man lov att säga. Zlatan även fast man kanske inte gillar hur han är som person. Men inte alltid hur han spelar fotbollsmatcher. Men jävligt skicklig spelare. Erik Hamrén. Visste inte hur man använder honom. Sawdust available in menu. Hope will fall slightly. Discontent will rise slightly. Some people eating sawdust may fall ill. Vi tar soup här och vi spär ut maten kort och gott för att kunna överleva här. Där går speed 2. Vi ser här, dag 10 så blir det lite kallare igen. Okej, vad har vi en engineer i överflöd då? Där. Nu börjar de jobba snart igen. Känns som att vi har tre där, det är bra. Bara så att vi håller oss bra med trä. Vi ska bygga kol, du ser, ett dygn innan den kommer tillbaka. 5 timmar sen är scouten färdig. Nu jobbar de igen. Pöben.